That's the like, first that's gay person I've known, like, seen in my life, like, ever since the one. Nah, he was tough. The wire. That nigga dry snitch, or like a real nigga, like, but he said he did it. Can't call me my slipper teeth. That guy was different. Like, I know everything. He did it. I said, what the fuck? Yeah. Well, I robbed him. I felt the inga regla. He just did what he wanted. Välkomna till. Det är inte CLB-podden. Eller jag skulle inte kalla det CLB-podden längre. Eller? Sanningen. Det här avsnittet, vi kallade det CLB-podden. Vi kallade Certified Leaderboard. Så konceptet är, hur kan man säga, att alla ska komma med deras topp 5 av ett visst ämne. Så nu kommer vi snacka tv-show. Så alla kommer komma med sin topp 5. Sen tillsammans kommer vi göra CLB:s topp 5. Officiella topp 5. Så no Naruto shit, right? Det bara ingen anime. Ingen anime. Yeah. Och vi har två gäster. Hello. Som sagt. Ska vi me first? Just do it. Hej, jag heter Mubs. Mitt namn är Mospar, för ni som inte visste det. And yeah, I'm back in CLB, like I'm happy to be back, you know. Men ni sa att Mello skulle inte vara här. So y'all like me. You see that nigga in the middle? I do. You look different there. Yeah. Why does one guy have... Hey, look, how they build for moving our little. You can't stop me. It's my show. Yeah. What are you going to do? No. You can't stop me, bro. Okay. Yeah, don't call him, mate. Benz, self-proclaimed Twitch streamer. Mm-hmm. I ain't really stream that much, but... That's they're coming. We're on the track. This is my little cousin. Like, we go way back. Shit, about 2 weeks, nigga. Yeah, 2 weeks, but hey, still little, bro. Crazy. You gonna leave me hanging? No, you know, okay, say that. Technically said, the yngst här, men i alla fall, back to the topic at hand. Ska vi börja från den här sidan, så? Jag tycker gästerna får börja. Eller ska vi börja med gästerna? Okej. Så ska vi gå från fem upp? Fem upp. Vi går från fem upp, bara rakt in. Jag ska se alla fem? Nej, du ska bara se fem. Alla ska se sina femmer. Okej, jag kan börja då. My fifth. Should be up there, bro, man. It's like a classic, bro. Atlanta, you know, Charles Gambino, Donald Glover, the one, the only, the funny guy, the short guy. This is America. Yeah, that guy. Mm. Solid pick. Okay. And draft pick. And for the second pick. Second pick, I'm going to go with Game of Thrones. That's five. Five is crazy. What the hell? Vill ni veta varför? Säg till slutet. Oh my god. Bro, it's spoiler, the best. It's the best and the worst show ever. Hur kan det vara så bra hela vägen fram till sista säsongen och sen... Du som är fan av One Piece, you're putting a five. Did that disrespect for us? Okay. Tänk om One Piece är slutet. We don't know yet. Nah, det kanske blir så. Exakt. Fortsätt att befalla. Game of Thrones, vi vet. Ja, men resan dit har varit... Okej, det är skillnad. Kollar du varje år sådär, eller kollar du allt på en gång? Okej, kolla. Du säger resan här. Tänk om du ska åka någonstans och sen du dör mitt på vägen. What the fuck? Okej. Nej, när du kollar Game of Thrones, kollar du när allt var ute eller kollar du year for year, såhär, season varje år? Jag följde med den. Varje såhär, varje... Det är därför jag blev ännu mer lack. Då förstår jag. Du är mer lack. Så, number five, Game of Thrones. My number five. Jag know man får ta två stycken. Man får bara ha en. Och för jag ger shoutout till en annan då. Man får... No. Shout out. Potentially could be five next year. next year. Yeah. Men i alla fall, nummer fem har jag ganska basic, but I love the show, concept, everything. Peaky Blinders. Shout out to Atlanta. Almost made the list. Okay. Almost. I understand. Then nummer six. I pushed it down. And Peaky Blinders, the vibe, det bara, jag vet inte. I just like that kind of shows. Kändes som varje säsong blev bara bättre och bättre. Till ni som har sett det. Vad ni förstår. Billy Kibba. I run the track races. I did that, right? That's my impersonation. You know? Atlanta, yeah? Atlanta, we can bet that. Well, on this boss song, I ain't gonna talk about that episode. The fake shirt. that shit's so crazy. Let's not spoil. What's that difference? Faktiskt, min femma är detsamma som Mups. Ooh. Okej. Okay. Så vi alla hade Atlanta ganska... Jag hade sexa, men det stoppade. Det är bra att alla vi tänker på Atlanta. Atlanta är bängen. Jag vet inte, någon gillar Atlanta lite mycket.
Atlanta var nästan med, men Game of Thrones femma. Five? Kan vi spola tillbaka och kolla om Hersey reacted när han sa femma Game of Thrones? Jag reagerade. Samma sak. Femma, klart av. No way! Me too! Great minds. Det ska gå till trailer. Men vad är din anledning då? Alltså, exakt likadant. Alltså, ingen serie har så hög topp som den. Men att ett slut kan få ner en serie så mycket. Alltså, den är topp fem, men slutet, om det hade varit mediocre, då etta, utan problem. Men slutet var så dåligt. Mm. Alltså, det var inte så dåligt. Det var så dåligt. Alltså, vet du vad grejen är? Jag ska kolla på serier, okej? Okay? I don't like what she is too predicted, okej? Okay? Voilà. Mm. Så alla skulle vilja ha att Targaryen ska ta över, bla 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 bla, eller Jon Snow, bla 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 bla. Bro, vem förväntar sig att Bran skulle ta över det där då? Brad, bro. Spoiler. Oh yeah, beep it up. Bro, it's 2024. Det är vad det var. Förstår du vad jag menar? Jag tror att jag vissa skulle vara Brandon eller Tyrion Lannister. Det skulle jag vilja, förstår du? But the end was good, bro. It was good. All right. Hey, den här personen, 2024, who cares now? Om du tar sätten, stäng av det avsnittet. Kolla, att han dödade den här tjejen, jag skulle aldrig kunna tro det. Men den, det var det enda bra med det. Nej, han måste göra det, men jag tänkte, he ain't gonna kill her. Mm. Så han dödade henne. Allt annat efter, jag var redan chockad på det där, bro. Förstår du vilken plot twist det var? Just, bro, let's not talk about that right now. Men jag tänker så här. Hela serien har vi hört, Winter is coming. Winter var i ett avsnitt. Hey, det var det jag blev varje över, ett avsnitt. Winter came det var mörkt, man kunde inte se något. Man kunde inte se något under hela avsnittet. Jag tyckte att det var för mörkt. En hel säsong. För det där Winter, för sure. Men jag har vad du menar. Miss ni The Red Wedding? You love people dying. You love that. Om vi jämför det här till exempel, säg att ni väntar efter en boxningsmatch jättelänge. De går in i ringen, 30 sekunder, knockout. Är det där roligt eller? Tänker det är skitroligt. Det beror på hur knockouten är alltså, förstår du? It depends, like if you knock. Okay, the right hook across the face. Eller vi ser så det UFC. Första sparken han lägger, han bryter foten. Exakt. Men jag förstår vad ni menar, men jag tycker det borde vara fem. You gotta put it a little bit. Det finns andra serier som sagt. Vi kommer till det. Let's go. Fyra. Ska jag gå fyra eller? Yes, sir. I'm gonna shock all of y'all, förstår du? Ingen har tänkt på det här, jag vet det. Everybody hates Chris. I love that shit, bro. Like, at number four? Bro, men grejerna, ni är uppvuxna i Sverige. Nej, jag har sett den. Men jag vet inte om jag ska lägga den där. Allting hamnar om viben, bro, förstår du? Jag svär, jag tror jag har kollat om på den där säsongen. Om igen. Like I said, everybody hates Chris. You guys don't like Everybody Hates Chris? We like it, we don't love it, though. But yeah, it's not top five. Vi måste ha nostalgia. Jag tänkte på att det är Fresh Prince of Bel-Air, men nej, jag var inte helt inne där. Nej, för jag var inte helt inne. Hur många episoder var det? Och plus Everybody Hates Chris, bro. Det var mitt childhood också. Men som sagt, ni är vuxna i Sverige, du vet. Ni hade ju Kanal 6 och grabbarna. Jag är inte vuxna där. Doha, du hade NBC3. Du kollade på de här araberna som började gråta hela tiden. We get it, you're from England. Yeah. So like, we had channels, so we could kolla på det där. Everybody Hates Chris, then. Vad heter Arabiana, eller Hamegar, eller Asira? Det var din nummer fyra. Trash. Next caller. Jag ska gå med BMF. BMF? Ja. I hear it though. Jag hör den. Den har potential. But I would never put it in top 10. It's about to rain. Sorry? För just den där nischen som den är inne på. The criminal hood mentality, dope game and shit. Det finns många andra serier som inte är med i listan som skulle kunna toppa det där. Jag vet, men jag gillar mycket av det här criminal genre. Jo, okej. Yes, men det finns bättre criminal genre. Jag vet, men det är därför. Inte så många som är så bra. Så resten av den är bara criminals? Nej. Men bror, BMF, vi kollar på den. Vi är med varje säsong. Jag vet. Vi väntar på nästa. Exakt. Bro, it's 7 out of 10. Nej, men det är inte det. Jag ratar på potential, förstår du? Det kan bli inte som jag listan senare, om jag är en till lista. Men det här är all time list, bro. All time list? This is all time list. Sticky. Då jag ändrar den. Jag lägger The Wire där. The Wire the fourth is crazy. My number four. So what do you do there? I see the switch. He made a good switch though. The Wire, respectable show. Can I switch? No. Stand on your business. No, because vet du vad? En av mina favoritserier, jag glömde att lägga in den, okej? Okay? Var ska du lägga den fyra, eller? Jag ändrade min. Jag tar bort fyra. Ja, men om du inte har sagt din lista hela vägen, du kan ändra den. Nej, men jag kan ta en extra.
Om jag kan bara byta fyra. Fyra, låt mig byta fyra. Okej, vem vill ha snabbt? La Casa de Papel, fyra. Fyra? Ja. Vänta. Du borde stanna kvar med Ebba. La Casa. Du får inte byta, La Casa. Se Wallen i det, La Casa. Jag trodde du skulle upp, inte ner. Är det inte Money Heist eller fuck? Ja, Money Heist, bro. This guy for fyra. Bro, are you serious? I can't even this nigga, bro. Oh my God, what do you guys like watching, bro? Like, what the hell? Bro, this guy's... Se Wallen i det, La Casa. La Casa är the best plot twist. Yani, den kommer lite under den, vi ser det, så kommer ta över, kommer nämna sig eller det. Du kunde sagt Squid Game, Ola. Sanningen, Squid Game är bättre. Squid Game är bättre. En säsong, bro. Ja, men det kommer nästa säsong. Fem säsonger och då har plot twist på plot twist som ingen skulle kunna någonsin lista ut. Bro, these people go into some place and try to get out every time. What's the point? Bro, har du inte sett det, va? I saw like one season. Bro, I dropped it. They weren't so nice. Fokus och kolla. Diskutera om att vi ska ha gemensamma också. Okej, okay, jävla. Ja, vi skyndar på då. Fyra, Vikings. Gotta respect the show, man. Vi bor i Sverige. Vi pratar svenska. Give the love back, man. Love Vikings, shoes, Ragnar Lothbrok, all that guy. Shout out to Ragnar. Senaste sången, även om ni har sett den, grabbar. Såg ni den? Nej, faktiskt inte. You seen it? Ja, den nya på Netflix. Inte Valhalla. Valhalla är också banging. Den har denna potential. Men jag snackar om Björn, Ivar, the last season. Ingen har sett den, eller? Jo, det är cripple, ligger. Vad tycker ni, grabbar? Banging? Den är nice, men jag gillade, jag gillade innan. Du vet, allt som var innan Ragnar dog. Jag hörde, den här sången, det var inte lika nice den här trean, fyran när Ragnar dog. Men det som kom efter, bröderna mot bröderna, det the story went crazy. Men såg du plot twist eller? I slutet, ni kopplade det, va? Alltså, jag, Ivar, så jag tror inte jag såg, jag hade sett slutet. Ivar, han var, alltså allt han pratade om för Shuri var cap, alltså. Alltså han var lite cuckoo in the head. Så varje gång han bråkade och typ dödade många personer, he was just there by himself. Swinging and stuff. So yeah. And your sources? Serien. Alltså ni, don't read between the lines. But you don't read between the lines? Oh, you did, completed that. I didn't know you could read. Moving on to number four. Och min nummer fyra, som en viss man ändrade till. The Wire. R.I.P. Omar. Hey, shout out Omar, man. Shout Omar's Omar. Coming. That's the like, first that's gay person I've like, seen in my life. Or, like, and this is the one. Nah, he was tough. The Wire. That nigga dry snitch, wallah, like a real nigga, wallah, but he said he did it. How come he must slip it? That guy was different, wallah. I know everything. He did it. I said, what the fuck? Yeah. Well, I robbed him. I följde inga regler. He just did what he wanted to do. Min fyra är The Keeping Originals. Up with the Kardashians. Oh, sorry, bro. Sound originals. The originals. This guy, bro, he had a phase, bro, in school. Yeah. Like, you call it the originals. Han var en werewolf i high school, visst? Oh, bro. Nej, han hybrid. Klart av. Oh, my days. Team K. People don't like that stuff. Asså. He like, shirt this nigga's fighting. Crazy. Men jag märker att vi inte har likadana typ... Vi har inte samma smak alls. Så ni kommer hata på min lista jävligt mycket. The Originals, jag kollade på det. Fairy Godmother, någonting annat skulle jag göra. 10 av 10, 4. Så ska vi gå vidare till 3. Ja, 3. Ja, så nummer 3. Abo, förlåt, my bad. You got White Air Force, I stepped on it. Och det här är topp 3. Nu börjar det bli seriös. No, everybody hates Chris. None of that bullshit. Okay. I built this shit. Brick by brick! Lee! And I'll be damned if I let another nigga... Look at this nigga face! Look at this nigga face! Hey! Beat the first thing you see when you walk in there! Nah, nigga! Like, hey, hey, Snowfall, top 3. Alltså, Buddha var top 4, men... Som sagt, nostalgia kommer komma upp. Yeah. Bad ending. Bad ending. Det var the best ending ever. What are you talking about? Det enda serien som har bra slut. Bro, the ending was perfect. Vilken serie har det bättre bro, slut? Bro, såg inte kopplingen från början till slut? Hans farsa var samma aura, alkoholik. Jag vet. Problem. He went back the whole loop, bro. Why they gotta make my nigga a crackhead, though? Bro, it's part of the story. Men bro, hur många... Har du träffat på många crack... In real life. Många crackheads har varit top dogs back in the day. Oh, de var cap... Man tror de var cap. This is real life, asså. That is real life. Men... The real end of the story ain't like that though, but yeah. Men, yes. Det här är lite, because it's nostalgic. So vi går med Prison Break. Way in the back in the day. Jag vill bara säga, jag visste att någon skulle lägga Prison Break men, i det här. Men, bara säsong 1. De andra jag klämmer ett. I heard that. Jag hörde det där. Top 3, alltså. Och Prison Break.
Bro, Horta, Horta Wilkan, han la BMF före Game of Thrones. His list is basically bullshit. But, men i alla fall, no disrespect. Men, don't hate my taste. look. Honest to God, Prison Break is the worst TV show I've ever seen. Låt mig förklara varför, För jag har sett flera säsonger, bror. I watched it to hate. Jag har inte kollat. Jag kollar med det med smärta. Inte för, jag njuter det. Just to hate on niggas. Men bror, season one, han hamnar i fängelse, planerat för att rymma. Season two, han är inte i fängelse. No, he's not. Mexiko, är det Mexiko? Nej, det är säsong tre. Oh, förlåt. Panama. Season two, han ska rymma in i en byggnad för att senare rymma. He's trying to go into a building to escape again. Den här företaget with the thing and he stole all the cards from the people and shit. Yeah, fyra, silver. So that's four. So bro, let me just tell you something. I don't like them. All of all, the point is, this nigga goes in and out. And I'm talking burgers right now. Han går in för att komma ut. Och sen går han in för att komma ut. Bro, the story is the same every time. Vi fortsätter. La Casa de Papel har samma storyline. That's why probably you moving like this. Men min trea är Snowfall. Move on. Okay. Min trea är Game of Thrones. För jag tänkte topp tre, den kan komma. Och den hamnar på tredje plats just av samma anledning som jag är. Men jag kände ändå att jag kan inte kasta den på femte plats. Den måste komma trea. Vänta, du har haft de femma. Har du sagt dem nu? Nej. Inte du heller? Okej, jag är jättesugen på att höra Hersis trea. Alltså, jag vet att ni kommer hata direkt. Men det är en av de längsta serierna som oh finns. My days. Detective Conan. Alltså, vi snackar 20 säsonger och fortfarande håller på än idag. Days of My Life? Friends? Grey's Anatomy. Oh my days. Folk, kolla på det där. That was on TV4. TV4, 6, bro. När man tvättar kläder, man håller på bara. Mitt i natten också. Grey's Anatomy. Walla, du kunde sagt Scrubs. Eller någonting. Scrubs var mycket bättre. Scrubs var grejer. Back in the days, man. Men ej, Grey's Anatomy, när man väl tittar på den. Och jag har kollat om den ett par gånger i år. Så, just surgery. Eller inte i år. Därför har jag jobbat på sjukhus. He's living his fantasy. Grey's Anatomy. The master plan. Grey's Anatomy, som sagt, topp tre. Hey, jag tror inte någon av din lista kommer komma med topp tre. Jag är rädd på frustrerande håll. Någon bara höra Mubbes. Originals and Grey's Anatomy. Det kommer komma Viper Diaries också snart. Men ska vi gå över till topp två? Topp två. Min topp två är... Eller number two, The Game of Thrones. Och Walla, jag måste bara säga så. Walla, ni är inte disrespekta allting, förstår du? För ni måste veta the backstory i Game of Thrones, förstår du? Och ni måste kunna mycket om familjerna och allting. Hur du facts. Det som hände innan. Jag kopplar sista säsongen var Bush. Men the lead up to it and everything that happened, bro. Ni kan ta bort alla fem... sjösagorna innan, okej? Okay? Och jag räknar med House of Dragons också. Hela det här Game of Thrones. Nej, spara det där. That's another masterpiece in the song. När den är klar, det är en annan masterpiece. House of Dragons is banging. Jag vet, för det literally. Här, och det kommer bli mer banging song 2 också, förstår du? Så yeah, Game of Thrones, respect the thing, love. Too many people died for you guys to put over. I can't respect it. Du har gjort så stora ändringar bara för fumble it. I sista sången. Bye, we keep it moving. Aye, man. Nummer två, I'm gonna go with Narcos. She was lit, man. This nigga and drugs. Criminal, bro. Like illegal substances. Nah, det var bra, Walla. Det var bra. Wire, BMF, Narcos. What next, bro? Let me guess. Not SWAT. No. Jag är inte på den nivån. This nigga got power as one. Okay, everybody hate Chris. Keep moving. Sure, bro. Sure. I alla fall, min trea är ganska... I don't know why my list and copied my shit. Men what, jag har... Hey, beat that name out. Beat that name out. Why you say my government? Did I say... Förlåt, Musbar. Yeah, come on, Musbar. It's kind of the same name. Men i alla fall, jag har Game of Thrones, second. Why? Because it is one of the best TV shows ever written, hands down. Starting to slutet. Slutet, många kan tycka olika där. Jag tyckte det var helt okej. But the storyline, som Mubbe sa, character development, the plot... Har ni någonsin haft en serie med så många plot twists? Ned Stark died. The first episode. Förstår du? I'm looking at this guy. He's the top dog, okay? Jag kollar på han. Ned Stark. Han kommer... Yani, han är ledaren, okay? Chop the nigga head off. The fruit look. Han swan tar över. Chop the nigga head off. His mama went with him, bro. On his wedding day.
Den var bra, yani. Det anledningen till att den är så långt bak är för att den var så bra att det de gjorde sista säsongen, that was just disrespectful. Nej, men bro, they threw that nigga off the tower. Dog inte han som skrev grejen, eller han skulle dö? Nej, han skulle inte dö, bror. Det var bara... That nigga obese, like he big bigs. Hey, listen, this is not what we're here for, man. He sold the clip. Hey, hold on. Hey, hold the door. You see the connection, bro. Hold this is crazy. Hold on. So three seasons later, he's holding the door. Bro, this shit beautiful, man. Not a fan of shit. This shit, man. Damn near made me cry, man. Hold the door. I was holding that bitch. Not a fan of shit. Min top två. Nu, grabbar, nu det blir lite en ändring. All or nothing. Tottenham. Prime. Shut the hell up. Arsenal var bättre. Kör. Den kommer snart. Det är worth to I alla fall, det här är en klassiker. Den här det är en... Det är en serie där alla har kollat på. Det här är en serie... Om vi har äldre syskon, de börjar med det. Vi avslutar den. Say it to friends, bro. inte det. Oh, men, jag vet exakt vart han är på. Men det är... 90s. Det är, va? Just keep going. I'm 90s. Going. Men det är en serie som... Den har funnits i alla familjehem. Mm-hmm. Fresh Prince of Bel-Air. Respect. Respectable. Den är inte med min top 5, but that's up there. Och här vi pratar inte... Fresh Prince. Vi pratar inte story, plot... Vi pratar inte plot twist. Det här är nostalgia. Här pratar Why nostalgia. Don't love me. Det här är nostalgia. Det är nostalgia, det, bro. Det här är... Uncle Phil! Why don't love me? Förstår du? Stand to you! Why do you... Förstår du? Shout out Uncle Phil, for real. That's my top two. Respect it. Alltså, I wouldn't put top two, but it's respectable. Top five, alltså den är respected. Alltså, det kan inte ge någonting, yani, without, yani, ingen röd tråd serie, förstår du? Bro, du tog Everybody Hates Chris. Ah, top four, yani, förstår du? Jag kan ge det, buff vibes, yani, jag behöver ingenting att göra. Men hey, listen, I respect it, it's his top five, bro. I don't respect that shit. That nigga, bro, his wife don't respect him. How am I gonna respect him, man? That's true. Bro, det här kom ut 30 years before, bro. Yeah, bro, and she was a Tupac back then. Man, yeah, let's go. För mig var det alldeles crazy. Like, you're talking like this nigga did you something. From the beginning. Men, hey, jag är jätteintresserad på Hershey's. Okej, för mig var det antingen mellan Wings två serier. En av dem kom inte med. Okej. Okay. För jag var såhär, antingen en två eller den är inte med. Okej. Okay. Hershey, om du säger... That's crazy logic. Hershey, om du säger Pretty Little Liars och Gossip. Det var mellan Snowfall. Så Snowfall kom inte med. Oh my days. Vikings är två. Respectable. Men jag fattar inte varför Snowfall inte kom med, för du hade Grease. Bara, så den, om den inte var två år, hade du tagit med den. Nah. Du kunde ha lagt en tre bara. För det går, jag kan inte kasta ut något. You know what, it can't go through, you're not coming. Why? Nej, för det gick inte. Nej, det går inte. That's crazy. För Snowfall är en topp tre, hey. Topp två serie. Okay. Men jag tar Vikings för den där, och jag tar den som är etta för den, Snowfall. Ja, okej. Och Grey's Anatomy och alla andra är så här, ser om man har växt upp på mina comfort-serier. Jag kan kolla om dem hur många gånger som helst. Snow. Det jag säger en sak till, yani, topp fem betyder om det är någonting du kan kolla om på. That's what I said, prison. Det är det jag menar. So I'll give it to you, Ola. Men Grey's Anatomy, god damn. Okay, for sure. Nah, bro, det där, du måste byta till Scrubs. Grey's Anatomy, like, what do you watch? Like, this hey, is our pressure. Hey, okay. We're getting into top one already. Yeah, okay, so top this went one. Quick. Okay. Chilla, ska vi inte det? Nu är jag intresserad. På listan? Ja, okay. Det är sant. Vi ska göra alla våra topp fem till en topp fem. Den topp fem. And I respect a lot of y'all. Okej. Därför jag sa skriv ner. Skoppla ni. Så jag säger min topp ett. Ska ta upp det lite där. Och här, kom in med känslan. Det här är din etta. Nej. A lot of you hated on that show. That's what we do, man. You hated it, brother. And I'm gonna tell you why I love this shit, bro. Like, when I was little, I'd be through a lot of shit. I'd be moving around, but every country I've been to, like, they had the same channels. The same episodes. Mm-hmm. Prison Break, bro. It's my number one. Prison Break's my number one, bro. I gotta give it to you, bro. Like, wallah. Man, this the Prison Break, bro. It's nostalgic, bro. Wallah. At my sitting, my hela familia. I say Prison Break, come on. I say hela familia sitter. Wallah, wallah. Call up on it, bro. Call up my fasha, call up Prison Break. The my hela familia. It is for my fasha, my cousin, my sister, and Allah. So Allah is gonna do it. I'm telling you, bro. Oh, bro, the whole story concept is that, yani, Lincoln, exactly. He got false, or they have plot twist about Lincoln. And it has brew ends. It has literally a brew. But I said, what the hell? Season 4? Or his mama lived also. Like the brew, the mayor put it there, the tattoos. Or preach. At Hava. At Ola. Or at Better in the end. Michael Schofield. Or at the 2 stick further. They had a Shenda Aynan. Aynan sit the fingers in Madom. The God is...
såna people die. Chicken foot. Vad är det man ska veva? Bro. Then he got whooped. Wallah, he got whooped. Wallah. Och sen när det här Aina som var dryg dog också. That shit hurt my heart. But prison break number one. Hey. Love. Jag råkar förstöra min lista. Jag skulle ha en grej som var fem. Man kan bara nämna det. Det kommer inte komma att komma i topp fem. Kör. Snacka om bilden. Kör. Don't laugh, please. Sons of Anarchy. Oh my days, bro. You redneck. If you know... They said, well, I call out if you know... De sa L-O-D direkt. Hey, bro, it's part of the game, bro. Like, they said with a hard R. What game? Wallah, I feel... What game? Bro, it's part of the game, man. The gang game. MC Gangs. By the way, guys, the storyline. Matruba, this is a weird white guy show. But it's actually badass. It's not just about clubs. It's a lot about the clubs. Man, the storyline, the development, the ending. Bro, om ni bara ser det här, ni kommer... Oh, the ending, jag tror jag såg det på TikTok när han åker. Yeah, bro, thank you for spoiling it for everybody in this couch. Bro, like... That's crazy. Han åker bara. No, you don't understand. Du förstod inte, men det som gick igenom, alltså hela sången gick igenom hans skalle, and then he just gave up on life. Men låt oss gå vidare. Back to the story. Last of Us, ni har inte kollat på den. Oh, Last of Us, they're nice. Oh, jag kollar på den, Walla. Det är 10, Walla. Det är 10, men det är en säsong som sagt, alltså. Jag tror det är potential. Det är inte Walla. Nej. Last of Us, det är Apple, man. That's Apple, man. Walla, du har pratat om Drake grejer. Det är han, Joaquin, någonting. Han som var med på Narcos. Vet du, det handlar om det blir... Aina, Narcos. Zombie och Capulet. Får jag nämna några saker? Sanchez. Eller jag vet inte, spoiler. Walla, kolla på den, Hacho. Sanchez, right? Hernandez? Nej, Bandera. Bandera? Han är polisen i Narcos. Bandera, Sanchez. Hur kom du? Är inte han som är Zorro? Ja. Antonio Banderas. Spike Kid, farsa. Nej, det var inte det. Antonio Banderas. It's not him. Är det inte Spike Kid? No, it is Spike Kid. Han som är polisen i Narcos är han som var Zorro. Nej. That is very racist, Walla. That is another, that's so another Mexican. Oh my Jesus. The hand. You're saying all of them look alike? That's crazy. How do you map a Spike Kids? This, how some look like Tevez? Men det är samma. With the machete guy. With the toughs. The same. Nah, it ain't the same, bro. They all look the same. Shit. Anyways. My bad, man. That's crazy. Number one. I love Mexico. Everybody said my list already, man. I alla fall, the best show all time, jag måste ge den till The Wire. All time. I respect that. Så två bush då. Men jag tror inte ni förstår, det är en build-up season. Så look, de skriver en och samma historia från två perspektiv. It's literally two books connecting to one. The character development, folket man ser, Marlowe, Barksdale, Stringer Bell, hur alla växer ut från deras, bro, it's just different, bro. It was amazing. A masterpiece. I've seen it 6 times. I have no life. Move on. Shit. Crazy. Ja, då kommer vi. Grabbar, jag sitter. Den här ettan. Please. Lupin. No, what the fuck? I know. I either call it Lupin. Corey in the house. Corey in the house. Corey. Man, Corey in the house used to be the shit. Hold on. Corey in the house. Den här ettan. Second Cody. Let's play, bro. I wouldn't fight him. Sweet life or death, I would not fight him. That was my childhood. I would not fight him. Nah, I'm joking. Och det här är flera series. Alltså, de har gjort flera serier. Yani, så jag lägger ihop en hel paket. Okej? Okay? Det beror på. Det är så här. Oh my god, jag vet. How, bro? I hate start with a P. I hate that look. Ends with the power. Nah. Power. How did this... Book one. Book two. Nah. Det finns tre. Bro, that is crazy. Du har över det. Fyra, force. Kolla. Alla dem. Guys, wallahi, grabbar. Ey, man kommer skratta åt oss, wallahi. Power? Kolla. Are you serious? Oh, power number one. Nej, alla dagar i veckan för mig. Om du hade haft en femma, jag hade sagt, okej. Nej. One. Den där. Kolla, power, säsong ett, 10 av 10. 10 av 10. Två, den är också 10 av 10. 10 av 10. Tre, bit of a fall off. Den är ägt. Den är ägt. Jag gillar att bara den är godkänd. Guys, please. No, det var dynamiken between, you know. Walla, power then. Vi kommer ändå bestämma sen, alltså. Så den kommer komma topp 5. Bro, ni pratar, ni har inte ens med power i någon av era listor. Bro, power taban, alltså. Eller det är nice. Appreciate you. Den är nice att kolla på, but it's not the... Guys, ibland saker och ting handlar inte om story. Det handlar om... Det är en hel grej som kom på det där som är rappare. Han lägger bara till nya karaktärer varje dag. Yeah, I used to be your uncle. I remember you a little kid. Like, where the hell did this day come from, bro? Wallah, I had the nya karaktärer. It's a good show, but it ain't the best. Bro, det är roligt att kolla på, för man har inget att kolla på. Han har tråkat. Han vill bara mjölka ut en serie. Guys, respect. Respect the list, bro. Respect. Respekt. Jag vill höra Helsis. Jag vill verkligen höra Helsis. Jag vet att ni inte kommer respektera det här. Clone Wars. Men alltså, som sagt, det finns den här serien.
Det finns ingen annan serie i den genren som har varit så här bra. Alltså inte ens nära. Vi snackar Golden Globe winners. Alltså, oh my days. Don't let me down, huh? Jeremy Allen gör det så jävla bra i sin roll. Who the hell is Jeremy Allen? I don't know myself. Let me google that name real quick. Jeremy Allen. Hold on. Vänta. Don't wait. 10 av 10 serier. Alltså, jag tror jag vet. Alltså, och det är bara två säsonger. Okay. Det är bara två säsonger. I hear what he's saying though. I hear it. Man, The Bear. The Bear är en banging serie, but alltså, never in my... De har haft en shopstad i restauranger, eller? Yes. Listen, The Bear. Det är intens alltså. Jag såg hela... The Master Chef i serien. It's a good show, but never in my life will it make top 20. Etta för mig utan tvekan. Nej, men jag ska vara ärlig. Jag sitter bara på TikTok. Och det känns som real shit. Tidligare, de tog one take på det här mat... Det är restauranger, visst? Säg någon bra restaurangfilm, någon bra restaurangserie. Det finns inte. The mouse, the mouse, hey, what you call them? Ratatouille, man. Men det räknas inte. Jag säger till den här serien, aldrig känt så med en serie. Jag säger, aj, det här är utan tvekan. I ain't gonna lie, it's a good show, but it's a white people show. Ni kommer till den. Jag kollar på två. Men får jag säga en sak? Det här är min take. Det är inte hans bästa serie som han har varit med om. Shameless är där uppe också. Shameless är bättre. Shameless är mycket bättre. Men jag tycker att prestationen från alla karaktärer i den här serien är skitsad. Nah, I give it a good 6. 10 av 10 för mig. Men ska vi försöka komma överens? Det är synd att jag vill komma. Jag vet att många av dina kommer inte komma där. Får jag säga en sak? Grey's Anatomy borde vara kvar. Nej, bro. That's it, bro. I'm sorry, bro. Jag vill bara säga en sak innan vi går vidare till kommunikationen. It's crazy. Ingen hade med sig Breaking Bad, för jag ville roasta den. It's crazy, ingen hade med sig Sopranos. Jag kan ta med mig den, för jag inte klar med den. Sopranos, Breaking Bad, then. Dude, you like criminal shit, bro. That shit is banging. Go watch it. Den är banging, alltså. Jag är inte klar med den, dock. Breaking Bad, bro. Samma här, jag har kollat lite, men jag har inte kollat hela. Exakt, jag kan inte ha den. Jag har kollat hela Breaking Bad, men anledningen varför jag inte tog med den. Det tog för länge, vissa kollar. Förstår du? Jag började när jag gick 9-8, och så jag avslutade den nu i december. Bro, varje avsnitt, bro, jag vill spola fram bara. Så shit. Det var en hel episode om jag flyga. I feel like a dickhead, wallah. Mamma, han jagar flygande i hela episoden. Och det heter Fly också. Jag borde, vet du det här, kolla klart på den. Jag bara, om jag hade läst den här. Fly, det heter bara Fly. That's crazy, bro. Jag tänker så här. Alltså, jag tänker så här. Alla hade The Game of Thrones. Okej, okay, kan vi säga snabbt? Vilka, jag hade den tvåa. Du? Femma. Du? Femma. Tre. Du? Två. Du? Femma. Så den landar på ungefär tre. Är ni nöjda med tre? Den är med i diskussionen. Okej, den är med i diskussionen. Och Prison Break var också med. Prison Break, hur många var det som tog den? You didn't have it, bro. Yeah, I did have it, 3. Your list is void, i alla fall. Okay. Hade du inte Prison Break också, eller? I didn't make my list. Bro, I roasted it. Oh, shit. That's okay. And then you defended it. Vikings. Jag hade inte med den, men jag vill ha med den på den här toffen. Jag har den med. I respect. Okej, vi är tre på Vikings. Han har inte mer, han kan inte bara se. Men jag säger att jag skulle kunna backa det för er, förstår du? Så det är Vikings, The Wire, hur många hade den? Räck upp en hand, grabbar. Real niggas only. Well, The Wire, The Wire, det var flera som hade med den. Jag hade den högt också. Jag vet, bro. The Wire. Grey's Anatomy, vilka hade den? Alla här, originals. Gratis serie, bro. Vikings, The Wire och Game of Thrones. Den alla hade gemensamt. Finns det en... Prison Break var det två personer som hade gemensamt. Vilka mer serier är det? Snowfall. Vem hade Snowfall? Jag hade Snowfall. Snowfall måste vara med. För Snowfall. Du hade Snowfall. Snowfall, det är det här generations bästa serie, förstår du? Om vi ska vara ärlig. Go watch it, man. Snowfall kommer bli en classic också. Kan du hålla med dig där? Det kommer bli som The Wire och allting. Jag tycker redan den är en classic. Snowfall borde vara med. Ja, Snowfall kommer bli en classic. Den måste vara med. Men vi väntar med det. I can respect it. Så det är de tre som är låsta. Game of Thrones, Vikings, The Wire. Exakt. De vi diskuterar, två platser kvar nu. Okay. De vi diskuterar som kan vara med i diskussionen. Prison Break. Ni sa Prison Break, ni två. Jag tycker Snowfall. Snowfall är inte med, eller? Nej, Snowfall är inte med. Snowfall, med i diskussionen. Jag tycker Power borde vara med i diskussionen. God, okay, Power. Jag tycker Vikings borde vara med i diskussionen. Tasha! Vikings är redan med. Så vänta, dina topp tre är The Wire. Alltså de som är med i topp 3, The Wire, Game of Thrones, Vikings och Snowfall. Nej, inte än. Alltså hur ska ni, grabbar, walla, real shit, walla, helt ärligt. Hur ska ni backa en serie när en whole black man is cheating on his black wife with a white girl?
So you guys, you never cheated before? We can say that. Hey man, I never been. Hey, Angela. Hey, Angela ain't white, bro. Angela, yeah, she's she ain't white, bro. Okay, what hit that? Remember the divot? That's the love of my life. Hey, wala hana khuk. Abu Tasha. I'm sorry. I mean, how so fuck? What are you going to say? Tasha, fuck you, Tasha. Fuck. You can't raise my son, Tasha. That's my son. So what? You gonna give him a brick? Huh? Now you know where you could. Okay, vilka är det som inte skulle vilja ha med Snowfall? Vilka vill inte ha med Snowfall? Top av alla dem, vilka är det ni inte vill ha med? Grey's Anatomy. Jag vill inte ha med... Tjena, vi börjar inte så. Vi börjar inte så. Av dem du har nämnt, Snowfall, kan du vara med i diskussionen, ja eller nej? Bro, Wall heter Snowfall borde vara före Vikings till och med. Okej, den är med i diskussionen. Vi sparar den. Prison Break, är det med i diskussionen? Yeah. Ja. Jag tycker Prison Break före. Okej, Prison Break eller Vikings? Jag säger nej. Så det är tre nej och två ja. Prison Break eller Vikings? Jag säger nej. Vikings. Kolla. Vikings. Hey. You what? Because the other show is white too. What you mean? Hey man, a lot of brothers in the jail. They freed her brother. So my daughter had a tip side. She had cancer or diabetes. I don't know. She had something, bro. But yeah. So. Okay. Yeah. Shut up. Talking about them people now. Vamir. You'll be quiet. Vikings. So egentligen, don't for. Bro, det var massa bullshit. Det här jag menar. Nej, det är jag tror inte en enda från din är med förutom Game of Thrones. Jo. Vilken annan? Han hade BFF. Du hade The Wire. Du hade The Wire. Och Game of Thrones. Exakt. So two of yours. And the rest was bullshit. Men det här... You. Game of Thrones. And that's... We don't need to hear more. You. Yeah, the Game of Thrones, Snowfall, Prison Break. Everybody hate Chris. ATL, vi sitter här, va? Atlanta. Jag hade Atlanta. Sanningen, jag hade Atlanta. Jag hade Atlanta också. Kasta... Prison Break. Lägg in Atlanta, bro. Guys, vill ni kolla statistiken på de här filmerna och se vilka som har högst, eller? Bro, det handlar om vårans. Det här är vår. Vill du gå? Vi kan göra en top 5. Fuck yourself, I need more. Hey, bro, get the fuck out the show, man. Get the fuck out the show. To clarify, Prison Break, det var bara den här nostalgikänslan. Det var därför den var med, förstår du? Så själva... Men det är tanken att Fresh Prince är där uppe också, då. Men jag tycker... Som suspect, guys. I respect Will. He slapped my nigga Chris Rock. Everybody hates Chris. Hey, guys. Du som sa att du hade Prison Break. Du sa att en säsong var bara bra. Yes, det är därför jag tycker att den borde inte vara med. Exactly. Okay. Alltså det är en person som diskuterar. Okej, ni säger Prison Break, det är samma sak. In i fängelse, ut i fängelse, in i fängelse. Vad är Vikings? Niggas har borta två månader, raiding and doing some crazy. De var i England, de var i Paris. De var med muslimerna. Exactly. Det är så peaceful. Exactly. Tänk, du chillar där, Ani. Jag ligger. Nej, bro, stopp. Det är alltså där, mashallah. Det var Ramadan nyss. Nej, alltså det är Floki sa, walla, han... He bigged up the Muslim community. Han bara, shout out Loki. Bro, alla dödade varandra och de bad. Floki. Floki. Floki eller Loki? Stop saying Loki, guys. Loki. Loki is the god of thunder. The god of mischief. So, okay. Loki ser inte ganska bra, faktiskt. Nej. I give it like a good 6. Nej. För mycket tillbaka. Okej. Avrunda det här. So, Game of Thrones, The Wire. Hey, vi kan inte börja om hela tiden. Prison Break, är det med? Nej. Nej, han sa, vi sa ju. Okej, Prison Break, vi tar bort den. Okej. Game of Thrones. Ska jag se hur jag tycker det borde bli? Game of Thrones. The Wire. Snowfall. Atlanta. Vikings. Byt plats på 4-5. Nej, inte i ordning. Sen tycker jag vilken ordning. Alla hade Game of Thrones uppe. Ni som vill ha Game of Thrones, etta, räck upp en hand. Jag tycker det där är etta. Etta. Eller vi börjar från 5. Ni som vill ha Atlanta 5, räck upp en hand. Så Atlanta är 5. Okay. Vikings 4, räck upp en hand. Jag 3, majoriteten vinner. Vad mer finns det? Snowfall, The Wire and Game of Thrones. Okej. Okay. Yeah, personally, Game of Thrones måste vara 2. Yes. Alltså, jag tycker etta av alla de Game of Thrones etta. Alla de Game of Thrones är etta, så tyvärr. Alltså. The Wire. Jag tycker att The Wire borde vara 3, 2 Snowfall och så Game of Thrones. Nah, you can't do that, Nah. New Generation. Jag är med på det där om The Wire är 2. Wire måste vara 2 då. Men ska vi säkra ettan då? Ettan är Game of Thrones. Så nu vi tjafsar, nu vi diskuterar om 2 och 3. Yeah. Vilken som han har varit. Bro, just remember, vi kollade Snowfall. Vi 3 tror vi kollade Snowfall. Från säsong 1. Men bro, vet du vad? Nej, jag kollade inte mer. Jag kollade på nyligen. Vet du vad det är? Like 2 years ago. Bro, när vi åkte utomlands, jag kommer se det där landet. Så vi kom tillbaka och så vi kollade på den här episoden. Nej, det var bara nytt för jag hade en avgående. Jag kollade. Men kolla i. Wire, det är som... Du har kollat på den här filmen flera gånger. Paid in full. Paid in full, yeah. 100 times. Exakt. That's Wire. That's The Wire, yeah. 10,000.
kolla. Look at me, man. You guys don't love me. Look at me. Hey, look at the video. Look at this video. Look at this. I'm doing. No, no, you say. I ain't got no money, B. Okej, okay. Okay, so vad säger vi då? Hey. The Wire 2, Snowfall 3. Okej. Okay. I respect you. Yeah, for sure. Okay. We ain't got camera time. Okay. I'm good with that. You good with that? You cool? We're good. We're cool. Hey, can we just say shout out Grey's Anatomy, Everybody Hates Chris. La Casa de Papel 1. Fresh Prince. Nah, that was me. That was way 12. Hey, don't put La Casa. We're grown. Don't put La Casa. Narcos. Hey, y'all niggas. Hey, y'all will say. Narcos var bra. I just want to let y'all niggas know. Narcos var bra. Man, vi ser så här. Four of my shit was up there. Say the sista fem. Etta Game of Thrones. Yeah. Två The Wire. Okay. Trea Snowfall. Okay. Fyra. Vikings. Grey's Anatomy. Glöm inte Hersis Originals. Fyra Vikings. Oh my days, jag glömde bort. Och femma var Atlanta. Hey, kolla på alla de där serierna. Tack för oss. Love, peace. Everybody hates. Love and peace.